system. You may now use your handheld electronic devices to make and receive calls and use the data service. Be careful when opening the red on this website. Sådär. Ja, äntligen ner här i Tossa. Gått bra. Tidig morgon. Fick cykla av mig lite där. Brukar alltid försöka få till någon form utav motion sådär innan. Där, innan jag reser. Om det är möjligt. Idag gick det jättebra. 30 minuter på Monarken och så... upphämtad där sen på aktivet och stå. Så att nu några timmar senare så är man nere här, hunnit handla, packa upp det mesta och fått lite värme i lägenheten här. Ni kanske undrar varför jag just åkt hit, och det är så att jag har en privat sponsor som har en lägenhet här nere som jag får låna. Så att valet att boka en billig flygbiljett och dra hit var ju liksom inte så jättesvårt. Så sett. Och jag har hyrt en bil till den 14 december, så att längre än till dess kommer jag inte stanna här. Men beroende lite på hur vädret är hemma och hur vädret är här egentligen, så kanske jag åker hem tidigare än det. Men oavsett så kommer jag i alla fall få bra med tid här nere och träna, ja, tills jag blir trött i alla fall. Jag har fått lite bra feedback på vad folk vill se här. Och det har varit allt ifrån att det ska vara nördigt, ju nördigare desto bättre, till vad man ska äta, hur man återhämtar sig när man är på läger och mera till. Så att vi ska komma ta fasta på de grejerna och naturligtvis gå igenom mesta möjliga. För nu är det ju ändå den tiden på året som... den största grunden ska läggas inför nästa år. Ja, och resten av dagen här så kommer det inte vara mycket mer än att jag skruvar ihop det sista på cykeln och lagar middag och chillar. Lite trött här efter den här resdagen, så att ja, vi hörs när vi har fått ihop lite mer material från vistelsen här nere helt enkelt. Så tar vi det därifrån. Gött att vara här i alla fall. Så hörs vi.